Så, hej, nu gör vi bildningsminskning del 2. Så kör, vad vill du ha? Foundation. Klicka ut lite här, on my hand. Ah! Vad är det? Såklart. Nej men, ja, vi kör. Basket! Alltså, jag vet! Ja. Så. Och sen borsten. Okej, okay, aj. Var är den? Var är den? Åh! Oh. Oh. Where is your face? Den ska smitta ut jättebra. Ah! Sluta just där! Var det här? Jaha, då var din panna. Var det här? Jag ser att det luktar. Ja, då är ju fräscht att du luktar bara. Kan jag få lite mer? Oj. Kanske lite väl mycket kul. Åh! Vad ska jag göra? Är det här min haka? Hoppas på det. Du fick säkert på munnen. Du har inte tagit något på lätt. Eller vad snackar jag på? Du har inte tagit något på pannan. Jag är inte på pannan. Nu. Så. Ja, ah, nu vill jag ha concealer. Ser det bra ut? Ja, det ser jävligt bra. Det smittar väldigt, väldigt, väldigt bra alltså. Gjorde jag? Ja. Fett bra. Så var det. Åh, vad äckligt en fötter. Var är du? Där var det. Var det ditt? Oh. Och där var det ju en klick. Ida, du ska inte få jag penseln? Ta emot en blomskrata. Ta skit och ta skratt. Ska inte det som var över här i natten? Nej. Tyvärr. Tyvärr inte. Så, kompaktpuder. Mm. Så, ursäkta där. Nu ska jag ta kompaktpuder. Okej, här. Ja. Är det här inne? Vet du vilka som ska möska dig imorgon då? Nej. Du, Beda, Stina, Agnes, Sara, Sandra, Elvira och Nike. Är det bra eller? Men Nora! Men ni är ju åtta stycken. Ursäkta, men... What war is your place? Va? Ni får bara vara fem på gången. Fridligt, såklart. Hon är ju mästaren av makeup liksom. Mm. Ja, så. Tar vi lite... vänta lite. Du får ta lite av mig för den är trasig. Mm. Snyggt, snyggt. Pretty, pretty, pretty. Vad är det för något? Vad sa du? Rouge. Rouge. Är det den som är för nystör eller? Mm, som är trasig. Ska jag ta med den här? Ja. Ja, nu kom det lite väl mycket och jag kan tappa lite på mina byxor, men ja. Har du skumtomtar? Mm. Var är du? Var är din näsa? Där! Han blev fängst. Så, mm, det är klart. Nu ska vi trösta ögonskuta. Mm. Mm, det är faktiskt jättefint faktiskt.
Det finns två av dem, ska du märka? Vi tar den här då. Vad ska du ha för något? En Ecuador eller? Den här är med pensel. Så. Tappa. En sambarton. Där. Ja, mina böcker. Vad som jag skulle ha till Filippinerna. Men de kan inte ta dem där. Fel! Fel! Så. Vad är det? Upp på den skumtomten. Visst. Fett snyggt den blå. Jag vet. Ja, ah, nu vill jag ha mascaran. Jag kommer gå till skogen. Hej då. Blunda. Andra. Då hade jag tänkt att jag ville ha lite läppglans. Läppglans. Jo, läpps. Vad är det? Ta lite nya. Jag kommer in i din mun. Kör lite mer, lite till. Ja, är du klar? Ja. Så gör du så här, så målar du på.